Hej, jag heter Martin, jag är ultralöpare. Idag tänkte jag snacka om min plan för lopp 2026. Häng med! Jag har ju redan anmält mig till de stora lopp jag tänkte springa i år. Och det är de jag tänkte jag skulle gå igenom idag. Det kan hända att det kommer till en del andra smålopp längs vägen om jag blir utmanad eller lockad till något eller det dyker upp något som verkar trevligt. Men det här är som sagt de stora, framförallt ultramarorna har jag planerat lite innan så att de ligger utspridda på ett bra sätt över året. Och det finns en plan med en progression över dem så att jag funderat lite på hur jag ska springa dem och varför jag springer de olika loppen. Och så att de bygger upp mot mitt stora A-lopp som ligger i slutet på året. Jag tycker det är skönt att ha lagt ut de stora loppen i kalendern redan för då kan man anpassa träningen runt omkring det. Så jag kan lägga upp mina träningsblock och hur jag planerar träningen över året efter hur loppen ligger. När den här filmen kommer ut så har jag ju redan sprungit Bocksten Winter Trail. Men när jag spelar in det så är det en vecka innan ungefär. Och jag är ute på de sista träningarna inför det loppet. Så jag hoppas att det har gått bra. Och om allt har gått enligt planerna så ligger det redan en film från det loppet i min kanal. Så har du inte sett den så är det bara att titta på den efter den här. I och med att jag sprungit Bocksten Winter Trail så är ju loppsäsongen igång och det är dags att lägga upp träningen inför de andra stora loppen. Nästa stora lopp är Gotaleden Ultra den 9 maj. Det är 75 kilometer med start i Göteborg och så springer man längs med Gotaleden i 75 kilometer med målgång i Alingsås. Mina förväntningar på det loppet är en vacker bana ut med sjöarna och åarna och genom samhällena längs med Gotaleden. Och jag hoppas på bättre väder, att det är betydligt varmare än vad det är nu i början på februari. För det har varit en riktig köldknäpp som hållit i sig länge här nu. Gotaleden Trail har 1400 höjdmeter ungefär fördelat över de 75 kilometerna. Så det är nog en alldeles lagom kuperad bana. Det är ett nytt lopp. Det verkar vara trevligt anordnat med gott om aidstationer så man kommer inte behöva bära med sig så himla mycket själv. Jag kommer nog ha med mig lite vätska och mat ändå, men man behöver inte det om man inte verkligen vill för det kommer finnas 16 aidstationer med vägen så att det kommer inte vara så långt emellan dem. Men det ser fram emot som ett trevligt lopp och en bra start på ultrasäsongen. Efter Gotaleden Ultra så är det dags för Bocksten Trail Run igen. En riktig klassiker för mig. 44 kilometer. Så det är ju bara precis en ultra, men allt över maraton är en ultra. Jag har sprungit Bocksten Trail Run flera gånger och det är ett lopp jag återkommer till år efter år. Och jag hoppas ju varje år på att kunna slå ett PB, så även i år. Så jag vill verkligen ha kommit i bra form till dess. Det hade varit riktigt nice. Det är även väldigt nära hemma för mig så det känns lite som hemmaplansfördel. Lätt att komma dit och springa men det är ett lopp som verkligen förtjänar sin plats i kalendern för det är en väldigt vacker bana och även rolig och utmanande. Bocksten Trail Run springs i de vackra Åkulla bokskogar med start och mål på Ströfor Farm. Riktigt trevligt lopp med trevlig organisation runt omkring. Bästa influencer på väg in på loppet. På samma sätt som Bocksten Trail Run brukar jag inleda semestern i och med att det ligger där i början på semestern eller strax innan semestern så brukar jag avsluta semestern med Hallands Ultra Beach. Och så blir det även i år. I år är jag anmäld till 100 kilometer på Hallands Ultra Beach. Jag springer från Olofsbo utanför Falkenberg ner till Båstad. Strax över 100 kilometer brukar banan vara. Men mitt mål på Hallands Ultra Beach är att genomföra loppet väl. Och att känna mig nöjd efteråt när jag sprungit 100 kilometer. Och att det ska kännas bra hela vägen. Och jag hoppas även på att slå mitt personbästa på 100 kilometer. Det ligger på 15 timmar och 50 minuter. Jag hoppas på att komma under det. Det hade varit riktigt trevligt. Men man vet ju inte vad formen är där efter semestern. Och man vet framförallt inte vad som kan hända under 100 kilometer. Mycket kan hända. Och sist men absolut inte minst har vi ju Kullamannen 100 miles. Mitt stora lopp i år. Och det som de andra loppen egentligen är till för att bygga upp till. Jag kommer att springa Kullamannen utan Jonas i år. Så jag kommer inte ha någon med mig som kan dra mig i mål. Vi har kämpat tillsammans, vi går i mål tillsammans. Äntligen! Kullamannen går av stapeln den 30 oktober och där på hösten vet man ju aldrig hur vädret kommer vara. Jag har haft tur med vädret på Kullamannen någon gång jag har sprungit till hittills, ta i trä. Men det kan ju se ut precis hur som helst där på senhösten. Kullamannen startar i Höganäs och man springer sen ut mot Kullaberg och ett varv runt berget för att sen springa upp mot Bjärehalvön och Båstad. Och sen tillbaka runt Bjärehalvön ett helt varv innan man kommer tillbaka till Båstad en andra gång för målgång. En riktigt tuff bana som bjuder på rejält med utmaningar och många höjdmeter. Förra året så bröt mer än hälften av deltagarna. Mitt mål i år är naturligtvis att få en något snabbare tid men framförallt är målet att det ska kännas bättre och att jag ska vara starkare psykiskt och klara av utmaningen bättre.
Jag bröt ihop rejält mot slutet förra året och hoppas på att slippa det i år. För jag är här. Är jag helt dum i huvudet eller? Och att kunna komma igenom det med lite mindre ansträngning den här gången. Och om jag klarar det och får min andra ring, då har jag bara en ring kvar till guld. Guldringen, den eftertraktade. I call him Golden Boy. För det är inte så många som har en Kullamannen-ring, men det är ännu färre som har Kullamannens guldring. Och det är de stora loppen jag anmält mig till i år. Det kan som sagt komma in fler lopp emellan. Om jag spontant anmäler mig till något eller blir utmanad eller meddragen på någonting. Men det här är den stora planen. Och det innebär ju fortsatt fokus på distans snarare än tider. Även om jag skulle vilja bli lite snabbare på många av loppen också. Så är det framförallt distansträningen som kommer att ligga som bas i det här. Och vara den stora delen av träningen. Men det är även fokus på upplevelsen. Alla de här loppen är ju fantastiska äventyr och roliga upplevelser. Och jag hoppas på att få med mig mycket minnen från alla de här loppen. Och det är egentligen det allra viktigaste. Det kommer naturligtvis filmer från alla de här loppen. Men även förberedelser och träning innan. Och analyser och återhämtning efteråt. Och däremellan kommer jag komma ut med fler tips och tricks. Och allt möjligt som har med löpning och framförallt ultralöpning och traillöpning att göra. Så för att inte missa det, prenumerera om du inte redan gör det. Nästan 600 prenumeranter snart. Fantastiskt roligt. Det trodde jag aldrig att det skulle bli så många. Och vill du precis som jag att vi ska bli fler så tryck på gilla-knappen. Det är ett bra sätt att få videorna att sprida snabbare. Och vet du någon som du tror att skulle bli intresserad så dela naturligtvis gärna med dig också. Det är jättekul att det är så många som tittar och jag är fantastiskt glad och tacksam. Jätteroligt. Men nu ska jag ta och springa hem i den här iskylan. Så ses vi i nästa. Hej då!